står den stora svenska artisteliten i dagarna tre. Och nu! En man som funnits i branschen i 20 år. Det är 20 år sedan han gick in i studion och spelade in varje månad. 18 plattor, några böcker. Nu är han här, älskad av alla, ung som gammal. Eller hur? Hallå!
matchens kast. Så kommer jag till Hammarsås. Där kör vi en glass. Thank you.
Karibien. Yeah.
Det där var alltså en flaska i en plastpåse. Vi tar reda på den snubben, sen kommer jag tillbaka på scenen. Yeah.
Nu är jag så kvar på ensam i
människor nog. Sedan folkliv. Jag kivars. Han sa oss bara. Oss. Värmjord. I middag. Old heroes, old heroes. Gamla hjältar, gamla hjältar. Man som har stått ut med mig i tre år nu, tre somrar nu. Stor applåd för det tycker jag. Jag har under de här åren bättrat mig något, men mycket. Min gamle vän, Charlie Park! Själv heter jag Tjeckubara. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okej, okay. Det är en gammal slagdänga.